Då har vi med oss Hammarbys lagkapten Nahir Besara på länk. Till att börja med, Nahir, hur har landslagsuppehållet varit för din del? Bra. Åkte bort lite. Åkte till Spanien på en mini-weekend, så det var skönt att komma bort lite, ladda batterierna, och nu är man tillbaka här på Årsta. Mm. Vad har ni tränat på Årsta då nu under den här pausen? Nej, liksom tagit vidare från det vi har byggt nu sista tiden, liksom att bygga vidare vårt spel och bli ännu bättre och mer bekväma i det vi gör. Mm. Vi ska återkomma på vad det exakt är för någonting, men jag tänkte bara, just tajmingen med landslagsuppehållet, det har ju gått så bra för er senaste matcherna. Kommer det lite olägligt, eller? Både ja och nej. Liksom, det var, när det väl går bra, då vill man spela hela tiden. Och, ja, som du säger, men det var ändå skönt liksom, och få ladda batterierna, komma bort lite. Och, ja, nu är vi sugna igen och då kör vi. Mm. Ja, men, alltså, det som man ser utifrån är i alla fall att det har varit ett tydligt skifte från 4-3-3 till 3-5-2. Och sen så vet vi, hade med Marti i ett annat program där han pratade om, då han var inne på att det är bara en lek med siffror, det handlar inte om det, utan vi jobbar mycket på samma sätt. Hur stor omställning har det varit för er spelare nu när ni har, på pappret i alla fall, bytt formation? Jag håller med Martin där. Det känns som att det blir väldigt stor fokus på den här formationsändringen. Men om man kollar tillbaka, liksom, så när vi ändå spelat med fyrbackslinjen har det ändå blivit så att vi alltid skjutit upp en ytterback och blivit ändå en trebackslinje uppställningen. Lite försvarsspel har ändrat, men med bollen har det nästan varit samma, utan så jag tycker det har varit lite för stor fokus på det, men samtidigt så blir det så när det väl ändå har gått från att vara helt okej till att bli så bra nu på slutet. Ja, exakt. Alltså, det är just därför man ser att man ser en skillnad i formation och så ser man skillnaden i resultat, att ni också vinner. Men vad skulle du peka på om det inte handlar om kanske taktiken? Vad är det som har gjort att ni har börjat vinna så mycket och spela mycket bättre? Jo, alltså, sanningen är, jag ska inte stå här och ljuga sig något annat än att taktiken har gjort sitt också. Jag tycker att tränaren har gjort det jättebra, från att ändra formationen och ändra lite spelsättet. Och att nu kan man se skillnad då, att vi blivit så bra som vi är just nu. Och som jag säger, tränaren förtjänar beröm för det. Men samtidigt så tycker jag att de här matcherna mot Twente, även om det gör ont i mig att säga att vi inte gick vidare, men att det gav oss så mycket, ja. Det ändrades liksom, inte bara själva spelet utan själva mentaliteten i gruppen. Liksom, att, på något sätt accepterade vi att det känns som att första fokus var att vad ska vi göra med bollen. Nu har fokuset ändrat ut till att först jobbar vi hårt och sen därefter kommer spelet. Okej. Okay. Så ni springer mer, eller finns något ytterligare man kan peka på det? Nej, inte det. Alltså. Ja, jag tror att om man går in i och kollar data och statistik, så tror jag inte att vi springer mer eller mindre, utan det är själva liksom hur grupperna har suttit samman efter just okay. De där matcherna. Mm. Känner du att det har blivit så också? För det var ju också snacket i början i våras när det inte gick lika bra, att det var väldigt många nya spelare och det är en stor skillnad på truppen kontra i höstas. Känner du att ni har blivit mer sammanfogade? Ja, alltså grejen var att det var ändå rätt så nytt lag i våras, om man säger så. Liksom. Vi bytte många spelare i vintras, och det tar lite sin tid också. Många unga har kommit in. Det gäller för dem att bli bekväma och våga ta för sig. Och nu gör de det. Om man kollar nu senaste matchen, liksom, våra unga spelare har varit kanske de bästa i laget. Och det är kul att se. Mm. Hur har din roll förändrats då, känner du, i det här nya systemet? Ja, lite. Det är inte exakt samma, men det är ingen liksom, större skillnad så för mig. Liksom. Jag brukar ändå spela på samma sätt oavsett vart jag spelar. Så, nej, jag tycker det ändå funkar bra för mig också. Liksom. Jag har hittat en skön roll nu som jag trivs i. Mm. Och hur skulle du själv beskriva den rollen som du har nu? Jag försvarar inte liksom, alltid på samma sätt som jag gjorde innan. Det kanske ibland att jag försvarar lite på kanten. Vissa matcher centralt. Så. Om man kollar på matchen så har vi inte alltid försvarat på samma sätt. Senaste matchen har vi inte alltid attackerat på samma sätt. Så vi är rätt så flexibla och kan skifta lite. Jag skulle säga, alltså det finns ju också, ni har så många spelare offensivt. Ni har så många olika alternativ. Nu känns det som att Marti har hittat sin startelva någonstans. I alla fall samma som det varit senaste matcherna. Sen så kanske det kommer någon rotation framöver. Men hur upplever du att ni hanterar den rotationen, och framförallt de spelare då som kanske inte är en del av den startelva som just nu är den tydligaste elvan? Alltså, gruppen är en väldigt bra grupp, bra killar liksom, och det har inte varit något problem med det.
Ingen som har surat eller så, utan det känns som att träningen har bara blivit bättre och bättre. Att många vill in i elvan, det är många unga spelare liksom som är sugna och tyvärr så får inte publiken och våra fans se dem på träningarna. Men de är där och kämpar och vill verkligen in, och träningskvaliteten har höjts på det sättet. Liksom att det är inte många positioner där framme som man konkurrerar om, men det är många som vill in där. Så per automatik höjs nivån på träningarna. Mm. Och under uppehållet nu då, vad är det ytterligare som ni har slipat på? Vad vill Marti bli ännu bättre på i det här nya systemet? Nej, liksom att bara bli bättre hela tiden i allt. Vi är inte nöjda liksom, även om det har gått bättre på slutet, men vi har inte uppnått något liksom, utan vi vill ju jaga uppåt och de som är ovanför oss. Så det gäller bara att bli bättre på allt. Vi har slipat på vissa detaljer som jag tycker att vi kan bli ännu bättre på. Ja, för att ni har ju verkligen tagit er uppåt i tabellen. För några gånger sedan när vi satte det här programmet och pratade om Hammarby, så var det som att ni hade hamnat i mittens rike i tabellen och det fanns inte så mycket att spela för nästan. Att det var svårt att se er hota om platserna där uppe. Det är fortfarande en bit upp till tredjeplatsen, men ni ligger 5 poäng efter Djurgården på en fjärdeplats som kan i förlängningen kanske rendera i en Europaplats. Det handlar lite om Svenska Cupen och sådär också. Hur pratar ni själva inom gruppen? Att vad är liksom målsättningen den här säsongen? Nej, vi hade så här målsättningsmöte inför säsongen där vi la viss mål vad vi ville uppnå. Men nu har vi typ slutat snacka om målsättningar. Utan nu tar vi match för match, och det tycker jag funkar perfekt för den här gruppen. Att fokusera hela tiden på nästa match och jag är de som är ovanför oss. Jag kollar alltid uppåt i tabellen, och just nu är det som du säger Djurgården som är ovanför oss. Så det gäller för oss att göra vår grej och vinna våra matcher. Sen är det upp till dem vad de gör. Liksom. Tror du att det kan ha påverkat att det har blivit så bra senaste tiden? Att ni hamnade i ett läge där det var nästan kört att haka på toppen, men ni var heller inte en del av den nedre skiktet i tabellen. Att ni fick lite arbetsro på något sätt där i mitten. Nej, jag tror inte, utan det, om man kollar det från förra året där vi var i topplagren från första matchen liksom, och där man vi var med hela vägen in liksom, och kom in i den här säsongen där många snackade om att vi ska vara med där uppe, och sen så gick det lite tungt och det var rätt så tufft, men jag tycker att som jag sa där i somras någonstans där vi slöt samman och liksom hittade vad som funkar för den här gruppen, och ja, nu kan man säga att det är bra liksom. Och Var tror du att han beslutar i tabellen när Allsvenskan är slut? Det är en bra fråga. Det är inget jag tänker på, utan just nu som jag sa innan, jag kollar bara uppåt. Jag kollar de som är ovanför oss och jag jagar dem liksom. Men för det första så måste vi göra vår grej liksom. Jag kan inte fokusera på vad de gör och om de vinner eller för, utan vi måste vinna bara matcher. Sen kanske de vinner också alla deras matcher. Så vi får se liksom. Vi ska fokusera på vår och vår grej. Så 4. Jag hoppas vi kommer rätta. Det är klart att man kan alltid hoppas och drömma, men liksom, jag kollar bara på vår nästa match. Liksom. Det är bara det enda vi kan tänka på. Ja, jag fattar. Jag försökte bara lirka fram någon form av siffra där. Men vad kommande match då? Det är Malmö som kommer på besök. Det är en häftig match. Vad tänker du om att ta emot dem på Tele2? Nej, det är kul att möta Malmö. Speciellt förra året kändes verkligen de matcherna som var kanske inte alltså svårast med tanke på att vi inte förlorade, så vi förlorade mot några andra lag. Men matcherna mot Malmö kändes som det var ett så här hackmatch. Liksom. Så det är alltid kul att möta Malmö, ett bra lag. Vi har respekt för dem, men här hemma är vi bra och det tror jag alla lag vet om. Så det gäller för oss att gå ut och, som jag sa, ha respekt för Malmö, men det är vår hemmaplan med våra fans. Liksom. Det är vi som ska styra och ställa liksom, och föra matchen och ta med oss 3 poäng. Vilken match tycker du är roligast att spela i Allsvenskan? Det är väl Malmö en av dem. Sen är det förmodligen derbymatcherna. Det är ingen säkert partner. Liksom. Det är en annan grej när det vankas derby och man känner liksom runt om matchen veckan innan. Det är en annan grej när det är derbyvecka. Mm. Och du känner inte att det är liksom för din egen del att du tycker det är roligare att möta Djurgården eller AIK? Nej, inget så, utan derby. Jag tror att våra fans gillar att vinna mot bägge lika mycket. Så. Mm. För oss gäller att ge tillbaka till våra fans. Det är det man alltid vill med derby. Mm.
Ja, okej. Okay, men stort tack Nahir för att du tog dig tid att prata med oss. Tack själva.